35 se gegooi vir enkele verleende trek. Sarvi Adar er Tio Adar Fira multiplicer med x treme et i parentes. Sarvi Tio har ingenting med at gjøre med parentes, men Fira, positiv Fira, vi multiplicer in, Sarvi positiv 4x og det er negativ 4. Finns negativ her. Så har vi 6 og dermed 4x. Da har vi en antenne for b. Da har vi 10, subtraher med 4. 3. Multiplicerer med 3 minus 4i i parentes. Er like med. Nei, hvor er vi? 27 har jeg. Ah, flott. Jeg tittade på fel. Exakt samma. X minus 1 också, eller hur? Ja. Så den här gången så har vi 10. Men den här gången vi har negativ 4. Så vi multiplicerar i negativ 4 så blir negativ 4x. Och sen vi har positiv 4. Så har vi 14 minus 4x. Sen har vi C. 9i. Subtraher med 5. Multiplicerar med i och därmed 2. I parentes. Så har vi 9i. Sen vi har negativ 5 där. Vi multiplicerar in så negativ 5i. Och sen vi har negativ 10. Så har vi 9i. Nej. 4i ska det vara. 9 minus 5 är 4 i minus 10. Sen har vi D också. D är 12 x upprätt 4. Det är 3 minus x i parentes. Det är negativ 4 där. Vi måste multiplicera in. Så. Men vi skriver 12 x som det är. Så har vi negativ 12. Negativ 4 multiplicerar med 3 är negativ 12. Sen vi har negativ. Negativ blir positiv 4x. Så har vi 16x. Den här blir 16. Subtraher med 12.